Tackar för det, Janne. Dags att köra igång V75-spelet. Som sagt, ekipagen är på väg ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått efter med dagens femte lopp, inledningen på V75-spelet. Snabb ut mellan hästar, 3 Chablis Rib. Snabbt utifrån kommer också 6 Dear Friend, som i sin vana trogen öppnar väldigt kvickt och är på väg till täten här för Erik Adielsson. Först i andra spår hamnar 4 50 Cent Piece. Där bakom sedan 2 Nannies Girl i andra spår som 2 följd av 9 Kalis Mat, men just nu så bestämmer 6 Dear Friend tempot. Följt av 3 Chablis Rib, instängd som 3 på innen, 1 Allegra Gifon. Upp till 500 meter för ledarinnan. 6 Dear Friend kommer dit och gör det på 1.11,6. Har strax bara 1500 meter kvar till mållinjen. 6 Dear Friend som nu stryper tempot ordentligt där fram i täten. 4.50 Cent Piece finns som första häst i andra spår följt av 9 Kali Smart. Ner som 4 på innerspår tog sig 2 Nannies Girl. Rygg på ledaren för 3 Chablis Rib. Då kommer ifrån andra par utvändigt attacken ifrån 9 Kali Smart. 9 Kali Smart snabbt fram via tredje spår fram till ledande 6 Dear Friend. Upp till kilometertiden för 1000 meter på 1.14,5. Bättre tryck här då när vi har varvet kvar till mål på utvändiga 9 Kali Smart invändigt 6 Dear Friend andra par. 3 Chablis Rib med utvändiga 4 50 Cent Piece. Sedan är det nummer 8 Florist i andra spår som 3 följt av 5 Def's Daffodil. Allt jämnt utan lucka där invändigt som 3 1 Allegra Egifont följt av 2 Nannies Girl ut på sista bortre halva längdens försprång för invändiga 6 Dear Friend. Utvändigt finns 9 Kalis Mat, de är på väg upp till 1500 meter i betydligt raskare fart just nu. 1500 meter avverkas på 1.13,6. Fortsatt 6 Dear Friend, utvändigt 9 Kalis Mat, rygg på ledaren 3 Chablis Rib i par med utvändiga 4 50 Cent Piece. 9 Kalis Mat nu uppvaktandes utvändigt om 6 Dear Friend som alltjämt försvarar sin position där på innerspår. Vi är på väg att lämna den sista svängen och komma först ut ur den, kommer först in på upploppet 6 Dear Friend jagad utav 9 Kalis Mat. 6 Dear Friend, 9 Kalis Mat har inte gett sig på utsidan, 6 Dear Friend har alltjämt kommandot, 9 Kalis Mat kommer inte så mycket närmare utan Erik Adielsson ser ut att inleda V75-spelet tillsammans med 6 Dear Friend. Diskvalificerad nummer 2 Nannies Girl